man är ju drogad av att få stå på scen. Alltså, det är ju så, det är ju där jag själv har märkt att det är det här jag vill göra, för att det är ju en så stor kick att få stå där. Och det här har man chans att få pröva på i en ung ålder och liksom lite fostras in i en anda av träning och uppvisning, och att dansa och gymnastisera är roligt. Och det är mycket teamwork, och det är också någonting som behövs upplevas. Liksom. Där på den där luftmadrassen. Mm. Och vem har du här bredvid dig sen då? Sen är det min mamma som sover där. Och min kompis Malin där. Mm. Och Gujan. Och min tränare Bella. Och Pernilla. Och Hanna. Och Kattis. Jag ska vara med i den här utomhusprogrammet. Och sen är jag med i vårat Ålands egna program. Mm. Och inomhusprogrammen. Mm. Berätta om det här Ålands inomhusprogram. Vad är det för ett slags program? Det är mycket Disney i det. Mm. Det är blandade Disney-låtar. Och, ja. Det de sa till mig var temat, de ville ha Disney, hade de tänkt. Men det kunde jag också ändra på om jag ville det. Så jag hade hemskt fria tyglar, väldigt fria tyglar. Parva Pirsade debuterar som koreograf i Karleby, fast det är dansare hon ska bli. Efter ett år i Balettakademin i Göteborg vet hon vad som krävs, inte minst på det mentala planet. Man vill ju bli rekordbäst så på så kort tid, så det är ju helt omöjligt. Och då gör man sig själv besviken. Man jobbar ju alltid i grupp. Och det är det att det är psykiskt att inte låta sig gå in i det här att jämföra sig med alla andra. För börjar du med det så det är inte rätt liksom väg att gå. Du drar ner dig själv och du stannar upp själv. Och när läraren kommer och korrigerar dig liksom, att du inte tar det på fel sätt. Att ta det på det bästa sättet och sådana saker. Det är just det, att det är den biten som är det psykiska. Det kändes helt underbart, verkligen. Det var som så mycket jobb och så mycket slit, och det funkar till slut alltså, verkligen. Ta en matta och sen flyger du in i den.
danska natten.